För att kalla fram Hans Rode, direktör Trafikverk. Kan det här vara sant? Är det här fortfarande bara på skissstadiet eller kan vi få någonting byggt genom närtid, tror jag? Med både Sten och Per och Kåres visioner så känner man ett tryck i ryggen vad som ska hända för någonting. Men som en sann byråkrat så måste jag ändå ange att det finns naturligtvis en process, en analys av det här. Det är så att regeringen har givit Trafikverket i uppdrag att senast den 31 oktober i år titta på vad är det mer än de namngivna infrastrukturobjekten, vägar och järnvägar som bör ske under den kommande perioden fram till 2021. Ett sådant som vi nu tittar på det är om en spårtaxietablering kommer att vara en ny del och en effektiv del av kollektivtrafiken. Det innebär att vi kommer att resonera idag med 5 stycken orter om deras intresse och engagemang för en sån här etablering. Det är Umeå, Uppsala, Stockholm via Akademiker, Södertälje och Trollhättan. Med dem ska vi försöka klarlägga, finns de förutsättningar som krävs för att spårtaxi ska bli både en av användarna och resenärerna accepterad och välkommen del? Och hur är både de tekniska och ekonomiska förutsättningarna och hur kan det då tas emot så att det blir en fortsättning på det? Vi är inte speciellt intresserade av bara en teknikverifiering utan det måste vara en långsiktig, hållbar del av kollektivtrafiken. Och då har vi ett antal kriterier med oss. Det ska naturligtvis vara en integrerad del av kollektivtrafiken. Inget separat biljettsystem utan SL-kort i Stockholm, det skulle vara här, ska gälla. Det ska vara en del av kommunens långsiktiga planering att tas hänsyn till den här närheten, tillgängligheten för resenärerna, att det är viktiga incitament. Det ska finnas någon form av ansvarstagande från de som vill ha en etablering. Det kallar vi inom citationstecken medfinansiering. Och med Stens ord i ryggen så ska vi naturligtvis börja diskutera om det där. Om vilket intresseengagemang, man får ingenting gratis här i livet. Vilket intresseengagemang har man på orterna och hur mycket är man beredd att delta i förverkligandet? Så vi har en lista på 15 stycken frågor och kriterier som vi nu ska träffa de berörda orterna och gå igenom. Och någon gång fram till semestern förväntar vi oss att vi har en jämförbar bild av det här. Och i oktober kommer då Trafikverket att gå in till regeringen och säga så här ser vi möjligheter, intresse och engagemang i det. Så vi får vänta lite och se.